Då hälsar jag dig hjärtligt välkommen till det här samtalsprogrammet Hotspot. Oavsett om du nu tittar på TV eller om du tittar på YouTube eller via någon annan kanal, så är det här ett format där vi samtalar i en timme om intellektuellt utmanande, samhällsengagerande frågor. Och idag ska vi tala om ett ämne som angår faktiskt i princip alla av oss, nämligen skolan. Det är många av oss som arbetar i skolan på olika sätt, och alla vi som har växt upp har ju också gått i skolan. Och det kommer att handla om kunskap, om skolans läge idag och vad som kan behöva förbättras inför framtiden. Och idag har vi en gäst som har arbetat i många år med de här frågorna. Välkomna till ett timmesprogram med Inger Enqvist. Så Inger, hjärtligt välkommen till dig också till Hotspot-studion. Tack så mycket. Ja, det blir nästan som att du sitter här i Stockholms innerstad, ja, fastän vi sitter inne i en studio. Ja. Mm. Och det är väl många som inte känner dig så väl kanske. Mm. De kanske känner igen ditt ansikte och ditt namn från Svenska Dagbladet och andra platser. Men vem är du, om du ska berätta? Jag har varit högstadie- och gymnasielärare i mitt tidigare liv. Sen har jag varit universitetslärare och professor i spanska, och framförallt med spansk litteratur. Så jag har haft mycket med Spanien och Latinamerika att göra. Och samtidigt så har jag de senaste decennierna också hållit på med skolfrågor. Mm. Jag tycker att jag har både en praktisk och en teoretisk kunskap om skolor. Och jag har varit intresserad av språk, och jag har rest mycket och sett hur skolsystem fungerar i många länder. Mm. Så att det är de två facetterna, spanska och utbildningsfrågor. Ja, och jag tycker det är så väldigt roligt att ha dig som gäst här också, för våra vägar, de konvergerar på flera sätt och divergerar ibland, men både du och jag har ju arbetat som lärare i grundskolan och gymnasiet, och sen jobbar vi i akademin, och det är bara det att vi har olika ämnesinriktningar, men vi har ju haft ett fokus på skolhistoria och skolnutid också i forskning och skrivande, så det här ser jag verkligen fram emot, det här samtalet. Men ändå lite nyfiken på, hur kom du att få ett sånt intresse för Spanien, om man börjar där? Ja, det var nog lite grann en äventyrslyssnad. Jag hade redan läst franska och engelska och svenska och var lärarutbildad och hade börjat att jobba. Och på den, när jag var då i 20-årsåldern, då var det här med Spanien lite nytt och lite spännande. Och det var lite farliga tider. Det var ju gerilla i Latinamerika och Franco i Spanien. Ja, just det. Och inte så många svenskar som kände till. Så att det var nog, som det heter nu på modern svenska, en utmaning att göra någonting som inte alla andra gör. Ja, just det. Så då tänkte jag, nej, jag ska lära mig spanska också. Och sen så la av de andra språken. Jag la av engelska och franska och så vidare. Så behöll jag spanska och gjorde det till mitt huvudämne. Ja, och så vet jag att du reser ganska mycket i de spanskspråkiga länderna och deltar i olika utbildningskonferenser och andra typer av konferenser. Kan man säga något sammanfattningsvis, finns det något särskilt i den spanska kulturen och utbildningstraditionen som är värt att lära av i det svenska? Nej, vad jag skulle säga viktigt, det är att hela västvärlden, och då säger jag både Europa och Nord- och Sydamerika, vi har så att säga påverkats av samma tendenser. Vi har gått ifrån en mer traditionell utbildning, det var ju den europeiska utbildningen som flyttades över till Amerika. Och sen har vi påverkats av samma ideologiska rörelser. Så att likheterna är mycket större än skillnaderna. Ja, just det. Och skillnaderna är mer fråga om grad. Men det är samma personer och samma idéer som cirkulerar överallt. Ja. Men när du reser i olika länder, är det några särskilda länder du ser som ändå förebilder i någon mån i utbildningshänseende som är mer inspirerande än andra? Nej, jag skulle inte säga länder, utan jag skulle säga att man är djupt oroad överallt, för att man har infört ungefär samma metoder. Det som finns, det är ju enskilda skolor som är duktiga på många ställen. Och de i sin tur använder ju ungefär samma metoder. Jag observerar det här. Och ett sak jag brukar säga i Latinamerika, det är att det är lätt att latinamerikanerna tror att Europa är lite i en bättre situation när det gäller ekonomi. Och då tror man att det kanske är på grund av att man har vissa idéer i skolan. Det är trots att vi har infört idéer i skolan som inte är de bästa. Så de ska inte härma dem som har lett oss fel, för de kommer att leda dem också fel i så fall. Och de som läser dig då i Svenska Dagbladet och andra källor, de ser ju att du skriver ibland om spanska och den typen av saker som är kopplade till din professur. Men du skriver ju väldigt ofta om skola. Hur kom du att få ett sånt intresse för just utbildningsfrågor? Jag vet ju när det började. Det började i början på 90-talet, så länge sedan. När jag hade studiedagar för spansklärare. Och så sa de allihop att jo, men det där skulle vi ju kunna göra om alla eleverna vore där. Om alla de som var i klassrummet ville lära sig. Om man hade stöd från rektor.
Och då tänkte jag här så här att man får ta den viktigaste först, ramen först. Och sen har jag tyckt att jag har kanske kunnat bidra med någonting då. Så att jag har en praktisk erfarenhet, jag har vana från universitetet att läsa rapporter. Mm. Och jag har rest mycket och känner till situationen i andra länder. Så jag tänkte att den här kombinationen, det kanske är någonting som jag kan bidra med i debatten. Mm. Och sen har du fortsatt att slå på den spiken både i artiklar och också i bokform. Mm. Och det som är allra färskast är ju den här boken då som vi har med oss idag. Som heter Kunskap i kris, ideologier i svensk skola på 2020-talet. Det är två nyckelord här, det är kunskap och det är ideologier. Vad är bakgrunden till att du skrev just den här boken då? Därför att jag har skrivit flera böcker förut. Jag har skrivit en om svensk skolhistoria mer, hur vi införde jämlikheten och den fick gå före kunskapen. Precis, den har jag läst med stort intresse. Jag har skrivit en som heter God och dålig utbildning som jämför utbildningssystem i många olika länder. Mm. Så jag har skrivit kortare rapporter om språkutbildning och jag har skrivit om engelska skolreformer och om lärarutbildning. Så att det, när jag lägger ihop alltihopa det här så är ju det som jag saknade själv i den här utbudet eller vad jag ska kalla det för, det är ju varför hamnade vi alltihopa det här? Mm. Varför gjorde vi det här? Och jag kunde inte se att andra som skriver om skolan har brytt sig om det här. Mm. Vanligtvis så skriver man om hur är situationen just nu. Just det, man tittar på symptomen men inte så mycket på rötterna. Nej, och då tänkte jag att jag vill fördjupa mig i det och försöka förklara varför vi har hamnat där vi har gjort. För vet man varför så vet man ju också vad man ska göra. Mm. Och då är det ju några idémässiga trender som du lyfter fram, det som jag noterade. Mm. Det är progressivism, konstruktivism, postmodernism. Mm. Och på ett sätt så är de ju olika saker, men på ett sätt menar de att det är ganska lika. Ja, det som jag vill hålla fram i alltihopa det här, det är att bakom allt det här så ligger tanken att kunskapen i sig inte är så viktig, utan att i skolan ska lämna fokus på kunskap och så ska man gå över till ett fokus på eleven själv. Mm. Och när man har det fokuset, då blir det psykologi och sociologi. Eleven som privatperson eller eleven som samhällsmedborgare. Mm. Mer än att vi skulle ge eleverna kunskaper så att de kunde utveckla sitt personliga liv. Så att de kunde ta beslut som samhällsmedborgare. Och om jag sammanfattar min önskan kan vi säga, eller med boken och med det här arbetet, det är att vi ska igen sätta kunskapen i centrum och att vi ska tänka så här att om eleverna får kunskaper, då gör vi dem till självständiga individer och ansvariga individer som kan ta beslut själva. Mm. Medan vi har, tycker jag, glidit över till att tänka sig att nej, de kommer inte att få så mycket kunskaper, utan vi ska istället tala om för dem vad de ska tycka. Och det här har gått så sakta och alla har inte riktigt förstått vad som har hänt. Mm. Och här tycker jag då att vi ska stanna till och tänka efter. Ja, men om vi jämför de här tre tankeströmningarna, progressivism, konstruktivism och postmodernism, vilken av dem tycker du bäst fångar den här ideologiska rörelsen som svensk skola har gått igenom? Ja, det är svårt att skilja på dem för att de hänger ihop och de glider i varandra. Mm. Och den äldsta av termerna här, det är ju då progressivism. Det var ju den stora termen på 60-talet och 70-talet. Precis. Och då skulle man säga att man skulle inte ha lärarledd undervisning. Eleverna skulle arbeta mycket själva, de skulle göra projekt. Allt det här börjar ju på 60-talet och sen fortsätter det. Och sen så glider det över kan man säga på 70-80-talet mer och början på 90-talet. Till att kallas då konstruktivism. Mm. Och det är som att ge ett annat namn åt samma sak i skolan. Så utanför skolan kan de här termerna ha andra betydelser. Och det är då tanken att eleverna ska själva konstruera sin kunskap. Och att man ska inte sätta upp ett färdigt mål och man ska inte mäta dem i examen mot ett visst mål, utan det ska finnas en viss frihet. Mm. Och sen kommer då det här med ordet postmodernism som delvis överlappar. Men så som jag försöker använda i boken och som jag menar man kan använda det i skolsammanhang, det är ju att det är tanken att det är inte så säkert det här med kunskap. Det är inte så säkert att det vi tror är fakta. Och eftersom vi då känner en viss tvekan inför kunskap, då kan man säga att det öppnas en dörr i skolan till att göra andra saker. Mm. För om det inte är så säkert vad det är vi lär ut eller vad det är vi examinerar, då kanske vi inte ska hålla på så mycket med det. Då kanske vi ska så att säga, ta in andra saker som också är behjärtansvärda kan man tycka. Mm. Och då har vi så att säga, gett ett godkännande till att skolan används för många andra saker.
Och då ska man hålla fram igen att det är ju ingen skolpolitiker som ställer sig upp och säger att kunskap inte är så viktigt. Det säger de inte. Utan de talar om alla andra saker som de också tycker är viktiga. Så då glömmer man riktigt om att ja, men jag hörde inte här att han eller hon sa att skolan är för kunskap i första hand. Mm. Man glömmer lätt det, för man sätter upp så många andra mål. Ja, för det handlar ju både som du säger om det som sägs och det som inte sägs. Ja. Jag har studerat när Palme lanserar 1969 års skola, då gör han det väldigt storslaget, både i läroplan och i riksdagen och så vidare. Och då lyfter han fram 4 stycken mål, men inget av dem har med kunskap att göra. Hej. Och det är ju talande på något vis. Det är talande, och det är så, när jag tittar här på både skolpolitik och politik i spansktalande länder, så ser jag ju att det är en metod som kommer hela tiden där. Det är att du inte säger det som är väsentligt, och du säger saker som är oväsentliga, och på så sätt så distraherar du den som lyssnar, och på så sätt så kan du lättare få igenom det du vill. Ja. Du skriver ju en del om läraryrket och dess status, och att det är ett problem i skolan att läraryrket har en svag status. Hur har det blivit så? Ja, det är en självklar följd av de beslut vi har tagit. Mm. Och det börjar med grundskolan och 1962, när vi inför att alla elever ska gå till lärare med 16 år, men samtidigt ska det inte finnas ett särskilt mål. Och man ska inte ha en examen, det ska inte vara godkänt och underkänt, säger man då. Och elever ska, som det heter då, flyttas. Och går man i femman så ska man gå i sexan året därpå, oavsett om man inte kan mer än som 42. Det här var ju på den tiden, eller tidigare i alla fall, som man kunde få gå med en årskurs om man inte uppfyllde målen. Ja, och det kunde man i den så kallade realskolan, och det kunde man i folkskolan om det behövdes. Mm. Men här kommer det här att det ska i princip inte förekomma där. Men när man inte har något tydligt mål, och man inte har någon annan åtgärd, och alla elever ska gå i samma klass, då har man skapat en så här omöjlig situation för både elever och föräldrar och andra, för den enskilda eleven, för andra elever, för läraren och alltihopa. Då har man så här underminerat skolan som system. För den klassiska skolan då, den är ju byggd på kunskaperna och inte på eleven som person. Och nu sa man saker som att jo, men eleverna kanske skulle bli känna sig utanför om de inte var tillsammans med sina kamrater. Mm. Och det fick vara viktigare än att eleverna kunde det som man skulle lära sig i årskursen. Mm. Men på så sätt så underminerar man situationen. Och då kommer vi när du säger om lärarna. Ja, precis. Du är lärare på högstadiet och har en 8. Och sen har du då många elever i den här klassen som inte alls har den nivån som de behöver. Mm. Och då ska du samtidigt få dem att komma ikapp. Mm. Och du ska hjälpa dem individuellt, och du ska hjälpa alla de som har andra svårigheter. Och så ska du ändå ha en lektion för de som är ungefär 8. Ja, det som man kallar för individualisering inom klassens ram. Just det, så heter det. Och när vi börjar med det, då börjar du att underminera det här. Sen i början så blev inte utslaget så starkt. Därför man hade kvar många föräldrar som hade den gamla traditionen, många lärare som hade den gamla traditionen. Men när det går något decennium eller två så blir det här allt svårare att hålla i. Så det är det ena, det som händer i skolan. Jag har två svar på din fråga. Mm. Det är att skolsituationen är inte sådan att de duktigaste personerna eller mest lämpliga kanske vill vara lärare. Och det andra är då att du ändrar innehållet i lärarutbildningen. Du ändrar målen för lärarutbildningen, och du just säger det här att det är inte kunskapen som är viktigt, utan det är eleven i centrum, som mottot heter. Det är hur eleven mår och vad eleven tycker och så här. Och eleven ska hjälpa till och ta beslut i skolan. Mm. Så att det här är det många som är intresserade av utbildning som säger så här, nej, det här är inte yrket för mig. Mm. Så att vi måste då, om vi vill ändra det här, om vi vill ha en högre status för läraryrket, så måste vi ändra de här två sakerna. Både lärarutbildningen och själva läroplanen och skollagen. Mm. Och det där har vi faktiskt tagit upp i en tidigare bok som heter just så, Ny lärarutbildning nu. Det är väldigt tydligt vad du är ute efter i den boken. Ja. Jag tänker tillbaka när jag själv gick i lärarskolan på 90-talet. Då kom man ju i kontakt med vissa tankeströmningar och pedagoger och ideologer som man inte kunde utvärdera då, för man var ung och man visste inte vad det fanns för olika ideologer. Men du lyfter fram några i din bok som du menar är avgörande för hur svensk skola har formats. Du säger framförallt om Dewey. Det går inte att överdriva Deweys inflytande på svensk skola. Mm. Mm. Amerikansk pedagog. Vem är han? Varför har han haft sånt inflytande i Sverige? Han levde då i slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Jag tror framåt 1950-talet dog han. Han var så att säga progressivist. Vi pratade om det förut. Och han
skisserade hur skolan skulle kunna vara. Mm. Och han hade just så att säga, eleven som samhällsmedborgare som centrum. Och han menade att eleverna skulle samarbeta och de skulle själva utvecklas. Och han går ifrån idén det här med lärarledd undervisning och alltihopa. Mm. Och när man läser hans mest kända bok som heter Demokrati och utbildning från 1916 så kan man säga att ja, det här är ju svensk skola idag. Mm. Och det är hela tiden det här att han pratar om elever. Man frågar sig, men elever, hur gamla är de här eleverna han pratar om? Är det mellanstadie eller högstadieelever? Vilket ämne pratar han om? Mm. Och då märker man att han pratar inte om en viss ålder eller ett visst ämne. Utan han pratar sådär i största allmänhet. Och han har inga bevis för att det här ger bättre resultat. Utan det han skisserar vad han menar. Sen är det svårt då med Dewey att uttala sig om honom därför att han har skrivit kolossalt mycket. Ja, jag har tittat på mitt universitetsbibliotek och har hans samlade verk. Det tar aldrig slut. Tar aldrig slut. Men sen är det här att mycket av det här är väldigt vagt. Och sen är det ju då det pikanta om man så vill att han skrev 38-39 alldeles före andra världskriget en bok där han liksom tog tillbaka vad han hade sagt. Mm. Han sa att ja, de som har följt mig de har liksom gått lite för långt. Riktigt så tänkte jag inte. Jag skulle vilja säga att det är för att han är så pass vag så har man kunnat tolka det här lite på olika sätt. Mm. Så att i vissa avseenden har man lagt in vad man vill. Men i princip så är det här med elevinflytande, med att man arbetar själv, man ska vara autonom, man ska inte lyssna på lärare, man ska inte ha examina. Och ibland så kopplar man honom också till någon sorts vetenskaplig status för att han var ju filosof, han var ju universitetsperson. Mm. Och då tänker man att jo, men då har vi en vetenskaplig bas här. Men det är bara det att han hade ju inga bevis för att hans skolmodell var den goda. Mm. Och en av huvudorsakerna till att han har blivit så inflytelserik i Sverige är ju just att Alva och Gunnar Myrdal åkte till USA. Ja. Och Alva blev så förtjust i Danny Dewey och sa, detta är den perfekta skolan. Ja. Jag tar hem det till Sverige. Ja, det sa hon. Och hon har skrivit om det flera gånger. Och bland annat i en mycket fascinerande bok som hon skrev under andra världskriget. Mm. När de just kommit tillbaka. Där hon säger att svensk utbildning är väldigt bra. Men hon ska bara lägga sista handen vid det. Ska bli liksom det allra bästa, så här va. Men hon hade ju inte heller några bevis. Utan man är fascinerad av idéer som skulle kunna fungera. Va? Och det hemska här då, det är att man använder hela länder som försökskaniner. Mm. Att man använder ländernas barn och unga och länder, något så viktigt som utbildningssystemet. Mm. Utan att i förväg ha bevis för att detta är bättre. Ja, och jag tycker det är så intressant att läsa reaktionerna. För Alva var ju delaktig i 1946 års skolkommission. Och de lägger ju fram den här progressiva pedagogiken som ska ta över skolan. Mm. Och då har jag läst remissvaren som kommer in på det här. Och alla är negativa. Mm. Alla instanser i samhället är negativa. Ja. För de säger att en sån här skola kan inte fungera. Men ändå så drivs hon så av de idealen som säger det är värt att pröva ändå och genomföra som försökskanin. Och då kan jag lägga till här att jag har tittat i Tage Erlanders memoarer. Och det nämner han på ett ställe, Stellan Arvidsson, som ju var den andra personen som tillsammans med Alva Myrdal drev det här. Och så skriver han att han är så tacksam mot Stellan Arvidsson för att han är den enda så kallade läroverkslärare som står bakom reformen. Så Tage Erlander som ses som en landsfader och, som, så här, och vars fru var ju matematiklärare på gymnasiet. Han driver alltså, är med och driver igenom en reform som ingen är så här, helhjärtat positiv till. Utav en sorts ideologiska skäl men utan att ta bevis. Ja. Man tror att man vet bättre än alla lärarna. Ja. Och då ska vi komma ihåg att Stellan som hade jobbat med undervisning, han var ju ändå tänkt att den traditionella pedagogiken ändå var den som funkade tills Alva lyckades nöta ner honom med sin övertalningsförmåga. Ja. Så att nej, men det här är och man får också säga så här, man säger att det är Socialdemokraterna som drev det här. Men det var säkert inte alla socialdemokrater, utan det var en liten grupp, en liten avantgardisk grupp som fick igenom sin vilja. Ja. Sen är det två andra pedagoger som du lyfter fram som nog är väldigt okända också, men som när jag gick lärarhögskolan då fick höra att det är de här två som är viktiga, och då får vi lära oss om dem. Piaget och Levigotsky, berätta om dem, du tar upp dem i boken. Ja, det är så här, från Piaget då så brukar man ha, det är en enda idé som kommer ideligen. Och han har alltså likheten med Dewey att han har skrivit alldeles enormt mycket. Men det som citeras om igen i lärarutbildningen det är att man pratar om att en elev eller en barn går igenom olika stadier. Och man tänker sig att
att de här stadierna är på något sätt naturgivna. Och lite grann får man i skolan idén att man ska invänta att eleven kommer till ett visst stadium, för då är eleven mogen och då kan eleven lära sig det här. Mm. Men då ska man säga, det var igen, han höll på med laboratorieexperiment kan man säga. Han arbetade inte med olika modeller hur läraren skulle kunna förbättra och snabba på inlärningen. Så att han har använts, han har sagt väldigt många saker, men han har använts för att säga att eleverna kan själva söka sig fram och det kommer de att göra när de är mogna till att göra det här. Så på så sätt så har han haft en tveksam inverkan. Och Vygotsky var ju också mycket med det sociala och att inlärning är en social verksamhet. Alldeles viktigt. Det är klart att det är en social verksamhet. Och så är det ju med alla de här. Det ligger ju någonting som är sant i det de förmedlar. Det är därför de har fått genomslag. Men de blir kanske utopiska i sin skolsyn. Ja, och det lustiga med Vygotsky är ju att man citerar ju ofta saker som är, det som är bra, det är ju ofta självklart. Som det här att man ska, när man ska lära sig något nytt så hjälper den vuxna barnet eller eleven först med att bygga upp ställningar, brukar man prata om. Och sen kan man ta bort ställningarna när barnet klarar sig bättre. Och att det som jag tycker bäst om hos Vygotsky, det är att han insisterar på språket. Du måste ha ett gott språk för att kunna studera, för att vårt intellekt fungerar genom språket. Men man kan säga att alla de här tre, de är egentligen inte så viktiga för hur man skulle förbättra skolan idag. Och därför så är det väldigt en besvikelse att man fortsätter att studera de här teoretikerna då, som faktiskt har många år på nacken. Och de förbättrar inte läget idag. Och däremot så skulle jag ju vilja sätta då en frågetecken för den pedagogiska forskningen. Har det inte på mer än 50 år, nästan 100 år, kommit fram teoretiker som är viktigare och som skulle kunna ersätta de här? Precis, för när man har läst mer, då har man ju insett att det finns ju massa viktiga pedagoger som har goda idéer, men man fastnar ändå i de här. Och apropå Vygotsky kanske man ska tillägga, var befann han sig på den ideologiska skalan? Han levde ju i Sovjetunionen, han var ju alltså väldigt långt åt vänster. Och långt åt vänster var ju också de andra två, Dewey framför allt. Och även Piaget, alla låg åt vänster. Och det var ju, man kan se en linje då i utvecklingen, och den är att man är anti-auktoritär. Man tror att inlärning och med lärare och lärobok, det är en auktoritär verksamhet. Och man tror att man ska frigöra eleven från det här. Och det finns i nästan hela utvecklingen här med progressivismen. Tanken att om vi kan att de unga, de ska vara fristående precis som kvinnorna, precis som de färgade, precis som olika grupper, de ska frigöras. Och det är ju en missuppfattning, och det säger ju bland annat Hanna Arendt, som jag också citerar här, att du som alltså levde i tredje riket. Ja, och som visste vad det här gällde. Du blir inte mera fri för att du inte får kunskap, utan det är ju tvärtom. Har du kunskap så är du fri att ta beslut om vad du ska göra. Och hon säger ju också väldigt tydligt, om du fråntar läraren auktoritet i klassen, så är det inte så att auktoritet försvinner, utan den går till någon annan som vill ta sig den här auktoriteten. Och det brukar ju vara då någon elev som inte då kanske är så skolintresserad eller så här, utan du får andra personer som blir starka i gruppen. Och det har vi ju sett många exempel på, så att det finns, och det är också då en punkt som man skulle säga igen, när man studerar skolutvecklingen och skolideologier och alltihopa, det finns så mycket kunskap. Det är inte så att vi behöver så att säga börja från noll för att förstå det här, utan om vi bara läser innantill och drar konsekvenser utav vi ser, så skulle vi kunna förbättra mycket. Vi hade ett seminarium i Almedalen i somras som handlade om bildning i stort. Och då hade vi lite folk från friskolebranschen, från som var skolkonsulter och från lite olika delar. Och de var ganska överens om att det här progressiva projektet har gjort att man har fått en bristande förståelse, inte bara för bildning utan även för religion och värderingar och sånt som har byggt skolan traditionellt. Jag vet inte om du håller med om det. Ja, och en sak som jag har studerat då just i samband med den här boken, det är ju det här med värdegrund. Ja. Vi har ju en officiell värdegrund i Sverige, och det finns något som heter Värdegrundsboken som kommer år 2000 eller året före. Och jag har lusläst den här Värdegrundsboken.
Och jag har funnit att den är tom. Den är i princip tom. Man förstår på något sätt att man behöver någon form av värdegrund. Mm. Men man har inget att sätta in. Så om man skulle sammanfatta lite snällt vad värdegrundsboken säger, så är man ska vara snäll. Ja, det men är inte det lite märkligt? För att vi har ju i grunden en värdestyrd skola i Sverige sedan LPO 94. Mm. Mm. Som säger att vi har 5 grundläggande värden och 4 fostransmål. Mm. Och ändå blir det den här mer dimmiga värdegrunden som tar över. Hur ska vi förklara det här? Jag tror att det är alltså en svårighet i alla de här förändringarna. Man har inte tänkt igenom ordentligt. Man har inte en syn på människan. Om du ser människan som någon som behöver fostran och kunskap, och i synnerhet då ett komplicerat samhälle som vi har, då gäller det alltså då att fostra och utbilda och att ge ansvar till eleven själv. Till att börja med, när eleven är ung, under låg- och mellanstadiet, så behöver de en vuxen som sätter ramar och hjälper dem. Och sen ju äldre de blir, ju mer kan de ta över det här ansvaret själva. Men vad vi behöver ge dem, det är ju då en respekt för kunskap och en förståelse för varför man ska följa regler. Mm. För det är så här som samhället fungerar och samlevnad med andra människor fungerar. Men vi har inte riktigt velat ta itu med det, och då är vi tillbaka till det här, tror jag, med det anti-auktoritära. Ja. Man är så rädd för att vara auktoritär, man är så rädd för att bestämma någonting. Mm. Och då lägger vi det här i händerna på ungdomar som faktiskt inte riktigt förstår vad det är de gör. Men det kan ju inte vara en god lösning att de vuxna är vilsna och osäkra. Det blir ju inte bättre för att vi ger det här till elever. Igen, Eva, det är ju inte så att de äntligen får bestämma någonting som är viktigt för dem, utan det är att de får bestämma över någonting som de inte förstår och som ofta inte är det som de helst skulle vilja bestämma över. Man frågar sig, men hur har vi hamnat i det här? Ja, men det är ju som jag har undersökt i min studie, att det har varit en medveten politisk strävan där det anti-auktoritära har varit så centralt i det parallellt med det autonoma projektet. Ja. Så att bara man kan riva ner lärarens auktoritet, då hoppas man att allt det andra ska lösa sig på sikt. Ja. Och om vi tittar då på konsekvenserna, du tar upp några i din bok med könsord och kränkningar och våld och så vidare. Har den här mer allmänna värdegrunden löst problemen? Det är en retorisk fråga. Nej, det är klart att den inte har. Den är helt meningslös, den är helt tom, den är genant. Och man kan säga att numera så är det ju sällan som någon refererar till värdegrundsboken. Mm. Och själva ordet värdegrund används också på ett väldigt vagt sätt. Politikerna har ju inte riktigt bestämt sig för det här. Och när man ser på vad som står i dagens läroplan då, om vad för lärare och skolledare ska göra, så är det långa listor på bortåt 20 olika punkter. Men det står inte längst upp att lärarens uppgift är att lära ut kunskaper och därvid att fostra eleverna det som behövs. Och att skolledarens uppgift är att skydda lärarna, hjälpa lärarna att genomföra sin uppgift, som är att förmedla kunskap till nästa generation. Utan det finns en förvirring över vad som ska göras. Och nästan allting har att göra med ord som börjar på sam. Man ska samordna, samleva, samunderstödja. Det är psykologiska och sociala uppgifter som hålls fram för läraren. Och eftersom man dessutom då inte har en riktig slutexamen, så är det väldigt svårt ens för en lärare som skulle vilja ge kunskaper och förmedla kunskaper och så här, att kunna göra detta och att bevisa att man har gjort något viktigt. Därför att när det inte finns ordentliga slutexamina, så är det väldigt svårt att bevisa att du har uppträtt på ett bra sätt som lärare här. Så att det är många saker som behöver ändras, och de behöver ändras lite grann på samma gång. Mm. Och jag tänker en annan sak som det är sån här diskrepans mellan läroplan och skolverklighet är när det gäller normer. Mm. Läroplanen skriver, det står ju många gånger i läroplanen om att man ska arbeta med normer för att samhället har såna. Mm. Och samtidigt så ser vi i samhället, vad händer när det uppstår en generation som lever utan normer? Mm. Ja, det ser vi i nyheterna varje dag. Mm. Hur går den här diskrepansen ihop? Mm. Normlösheten och normföreskrifterna? Nej, men det är precis som du säger här, att det här är ju
Det finns en skillnad mellan vad man säger och vad man gör. Och det har aldrig i något samhälle fungerat. Det fungerar inte i en familj, inte på en arbetsplats och det fungerar inte i samhället. Och här är det så. Och jag skulle säga igen, vi är tillbaka till det här att man är så rädd för att vara auktoritär. Man är så rädd för att ta beslut, man är så rädd för att göra någonting. Och det syns ju på lärarnas situation och det syns på skolledarnas situation. Mm. Och det kanske är så att det normkritiska perspektivet har blivit så viktigt då så att man använder det även om man ser att normerna faktiskt kanske egentligen är bra. Ja, det kan man kalla det, men normkritiskt, det används ju i så specifika sammanhang så jag vet inte om man ska säga det här, men att vi kan inte förbättra kunskaperna och vi kan inte förbättra uppträdandet och vi kan inte förbättra användningen av offentliga medel om vi inte samtidigt kräver ett gott uppförande och en ansträngning i klassrummet. Och då måste det finnas någon konsekvens om du inte uppträder bra och om du inte anstränger dig. Mm. Och så länge vi vägrar att det ska bli någon konsekvens så kan vi inte lösa det här. Och det här jag hoppas att situationen håller på att mogna fram och att vi kanske är så småningom nu då färdiga att ta beslut om det här. Kanske är så att när pendeln har slagit så långt ut i ena hörnet och man ser konsekvenserna och ser att de kanske inte är så bra. Nej. Att pendeln ska svänga tillbaka. Man får hoppas det, va? Men nu har vi då så att man kan svära åt lärare, man kan till och med attackera lärare fysiskt och ändå så ska man vara kvar i klassen. Du kanske blir ett samtal eller någonting sånt här, va? Men om sen inte eleven rättar sig efter det här så är eleven snart tillbaka igen. Därför att vi har inte satt upp några alternativ. Vad ska vi göra med den elev som inte rättar sig efter det här? Mm. Och vi pratar väldigt mycket om elevens rätt till utbildning. Och det är ju väldigt bra. Och den har vi haft då i ett halvt steg. Ja, hur länge vi nu ska börja. Va? Men den är mycket gammal och mycket etablerad. Men elevens skyldighet att uppföra sig väl, att inte störa andra elever, att vara artig mot lärare, det har vi liksom inte upprätthållit. Mm. Och här vill vi då bevara kunskapen, samhället, läraryrket och alltihopa det här. Då måste vi ta beslut. Och det kommer att kännas besvärligt, men det är det som måste göras. Mm. Och det är det faktiskt som är myndigheternas skyldighet att ta itu med. Det är inte roligt, men de måste göra det. Mm. Du beskriver ju de trender som du ser i dagens skola och som har pågått i ett antal decennier. Mm. Du säger två huvudsakliga ideologiska tendenser som du ser. Det är multikulturalism och genuspedagogik. Mm. Och så säger du att även om svensk skola är icke-konfessionell så är detta ett slags predikan från en egen livsåskådning. Det är ju ganska starka ord. Ja, men jag kan inte se något annat. Jag har alltså då läst ett mycket stort antal officiella dokument, läroplaner och skollagar och andra saker som är utgivna utav skolmyndigheter. Mm. Och det finns ett antal saker som predikas och som jag finner sammanfaller mycket med Socialdemokraternas och Miljöpartiets partiprogram. Och som framställs som att det vore allmänt accepterade och som att det vore värdegrund om vi går tillbaka till vad vi säger här. Va? Jag har slagits av hur ofta de här förekommer. Och jag slagits av att samtidigt som de här väldigt starka idéerna får ett genomslag så har vi krympt lärokurserna eller kursplanerna när det gäller fakta. Så vi har glidit över ifrån ett kunskapsbaserat innehåll till en mera ideologisk innehåll. Då kan man säga då här, till exempel om miljöfrågor. Du kan säga att miljön är viktigt och vi har inte tid att lära dem allting om biologi och kemi och så här. Utan vi måste gå direkt till att lära dem goda vanor när det gäller det. Men nu har vi ju gått så pass långt att predikas mycket om hur man ska uppträda när det gäller miljöfrågor. Va? Men det är inte så många unga personer eller äldre heller för den sakens skull som kan förklara varför man ska göra på ett eller annat sätt. För i den bästa världen skulle man kunna göra båda dera. Det skulle en god skolutbildning kunna förmedla. Ja visst. Och den skulle vara mycket starkare eftersom den skulle vara sammanhängande ideologiskt eller intellektuellt också. Mm. Men skolans första uppgift tycker man är ju att ge grundkunskaper så att de som vuxna och som samhällsmedborgare och som röstberättigade kan ta beslut här. Men nu går vi rakt på hur de ska tänka och tycka och vad som är acceptabelt. Och det här är ju naturligtvis ett hårt ord. Men det är ju en form av indoktrinering. Mm. Och då kan man ju säga att det är för det godas skull.
Ja, det är klart att avsikten är god. Det kan, vill jag inte ifrågasätta. Men jag menar ju här att proportionerna mellan den sortens handfasta order om vad man ska göra och kunskapen som eleverna behöver för att förstå vad de gör. Det är för svagt samband och det är för lite utav det här. Och nu ska man kan lägga till att det har ju att göra med en annan av punkterna om den sociala jämlikheten. Att ska alla, om vi nu tar högstadiet, ska alla gå i samma klass fastän de har på helt olika nivåer, så kan det vara svårt att lära ut biologi och kemi och vad det nu är. Va? Och då kan det här att gå direkt till hur man ska bete sig, hur man ska göra miljöfrågor, det är naturligtvis en frestelse. För då tänker man att ja, men vi får något gjort i alla fall, vi får förmedlat det här. Men det är ju det är för enkelt för en skola med självbevarelse att göra på det här sättet. Så vi har mycket att rätta till där. Sen har du en annan formulering i samma härade som jag tycker är så intressant, för den är så drastisk. Så du får försvara den. Genuspedagogiken uttrycker att det är mer än bara att verka för jämställdhet, som vi tycker är sympatiskt och bra. Du säger att det är en del av att förändra hela den västerländska civilisationen. Ja. Det är ett rejält påstående. Hur underbygger du det? Ja, därför att de det är ju då här att det ska inte finnas någon verklighet. Det finns inte män och kvinnor. Det finns inte en konstaterad typ av sexualitet. Och det är att människorna faktiskt är sexuellt. Vi förökar oss sexuellt. Allt det här vill man säga förändra då. Och det här att man ska, ungefär som Orwell säger i sin berömda roman då, man ska förneka sina ögons vittnesbörd. Du ska ifrågasätta om det som du ser är rätt. Och vi har då en lång tradition, om vi nu tar med just den vetenskapliga, från empiri och annat, att vi kan se, vi konstaterar bland annat då med våra sinnen hur det här fungerar. Men en hel del av genuspedagogiken vill ju ifrågasätta det här, vad vi ser och vad vi kan konstatera. Och det är en del av det postmoderna tänkandet och det autonoma perspektivet. Ja, och dessutom är det ju intressant att det pratas mycket om då genusperspektiv och hur detta ska genomsyra hela undervisningen i alla ämnen. Och då får du ju att om du har matematik och sen plötsligt så är matematikuppgifterna saker som har att göra med genuspedagogik, så tar du ju utrymme ifrån matematik och som ges då till genus och så vidare. Här, va? Det har påverkat historia genom att man då ska ta upp olika gruppers historia och inte så att säga vad som före var då majoritetssamhället eller gruppen. När det här genusperspektivet kommer in i alla ämnen så är det ju som att hamra in ett visst sätt att tänka i det här. Och som är ofta då någon mån fientligt. Tanken är ju då här att det finns en majoritetsgrupp och det finns då framförallt då vita heterosexuella män och medelålders kanske. Och de har varit en privilegierad grupp och då ska allting annat tas fram. Och detta är ju det är ett sätt att förminska den utveckling som har skett, och det är att förminska kunskapsutvecklingen, den tekniska utvecklingen, den medicinska utvecklingen och till och med säga vårt samhällssystem, det här att vi har då en demokrati och att det här kan fungera någorlunda, inte perfekt men någorlunda. Det är ju en oerhört lång utveckling som bygger på alltihop. Och inte minst så bygger det på tanken av att det faktiskt finns då något som är konstaterbart och inte. Det finns, om vi nu kallar det för sanning här då. Vi kan nämna då institutioner, skolan bygger faktiskt på det, det juridiska systemet bygger på det, pressen bygger på det, hela, och naturligtvis är egentligen politisk debatt borde bygga på det. Nu bygger det inte alltid på det, va? Men hela vårt sätt att se världen och organisera samhället bygger på det här. För nu har vi pratat mycket om de här idéerna som ligger bakom och det här får ju vissa konsekvenser också. Ett av dem är just det som du lyfter fram, att kunskapsbristen, att kunskapen har gått ner och det kanske hänger ihop just med hur man ser på kunskap. Ja, visst. Och det är det jag vill hålla fram här.
och som jag tycker det kanske då att man går förbi i många andra personer som bryr sig om skolan. De kanske tittar på hur effektiv är penninganvändningen, hur effektivt, vad kan 15-åringar, vad kan 15-åringar jämfört med personer i andra länder. Allt det här är ju bra. Men vad jag vill lägga till här, det är själva idén, vad är kunskap och vad är det vi ska ägna oss åt i skolan? Mm. Och att vi går faktiskt inte in på, för att ge unga personer mesta möjliga kunskap. Det är inte målet, utan målet är alla de här andra sakerna som vi också vill att ungdomarna ska lära sig. Så det är alltså inte underligt om vi inte har bättre kunskapsresultat när vi har den inriktning som vi har. Mm. Samtidigt så skulle jag vilja gå tillbaka till det som du var inne på i början, det där med att det är inte säkert att alla länder har olika tankesätt och system, utan det kan vara olika skolor i sin närhet. Mm. Du har ett så väldigt intressant exempel från nordöstra USA. Mm. Du har en skola som heter Hamilton High som du jämför med en katolska grannskolan, St. Paul. Mm. Hur är skillnaden i utfall mellan de här skolorna? Ja, och det är då, vi är på 70-80-talet och vi är på den officiella skolan då går in för att vara multikulturell, att vara jämställd, att vara, den är så att säga progressiv. Och det låter jättetrevligt. Det låter jättetrevligt, men den är progressiv i den här märken. Och lärarna får det, så här, det uppdraget att man ska integrera alla elever oavsett vilka förkunskaper de har, och man ska försöka hålla kvar dem i skolan, och därför så ska man liksom, så att säga, ändra skolan så att fler elever vill stanna kvar. Och det visar sig då att de har svårt att sätta upp regler och det blir bråk och det blir droganvändning och det blir det ena och det tredje. Och många elever drar sig ifrån den här skolan och till och med ifrån det kvarter utav stan som det här ligger. Medan då den katolska skolan bredvid som används som kontrast, där har man ett etos, man har en grundare som man ser upp till. Familjerna söker till skolan, så de vill att de ska gå där. Och man lyckas då både ha ett gott intellektuellt resultat och ett gott socialt resultat. Mm. Och då säger de att i Hamilton High så fanns det då några elever fick ett gott intellektuellt resultat. Men man lyckades inte skapa en sån social miljö att man stärkte sociala goda vanor, och vi är tillbaka till det anti-auktoritära. Mm. Eftersom lärarna vågade inte ta på sig att säga ja, men det här är det beteende vi vill ha och det här vill vi inte ha. Mm. Och det lyckades man då på den katolska skolan. Och du kan säga bara genom att med samma, i princip är det samma läroplan och det är samma examen på slutet, men bara genom att upprätthålla ordning och respekt för skolan, så har man löst många av problemen. Mm. Och det är alltså inte pengar bara. Nej, som spelar roll. Ja. Och det är ett av många exempel på det. Ja, men jag tyckte det var så intressant för det var så talande. De är närliggande, och men ändå så är det utfallet så olika. Jag tänker tillbaka på 60-talets utveckling också. När man testade enhetsskolan och satte upp sådana här provskolor som Palme och de andra mer progressiva ledarna sa att det här ska vi testa. Och man såg att det fanns ju en massa problem här som dök upp. Mm. Och då var inte lösningen att ja, men vi kanske drar tillbaka och utvärderar, utan vi springer ännu fortare i samma riktning, så löser det sig nog av sig självt. Ja. Detta är ju väldigt tydligt i de svenska skolresultaten. Det var dåliga resultat redan under provtiden. Det var dåliga på 60-talet, på 70-talet och så vidare. Och varje gång så går man längre. Man är alltså mer förtjust i sin egen modell och man har så att säga identifierat sig med modellen, och man har bestämt att de som tror på den här modellen, de är goda och de andra är inte goda. Mm. Och då har man svårt att backa. Mm. Det vill säga att man accepterar inte fakta, utan man har en dröm om... om jag får ta in en liten spansk jämförelse här, så har jag tittat på 30-talet och då införde man en ny konstitution, 31. Och då var det en väldigt känd journalist som sa att ja, vad man kan säga om den här konstitutionen är att den är nog bra i sig, men den verkar inte vara gjord för spanjorer, de verkliga spanjorerna som bor i Spanien. Och lite grann kan man säga här, vi har alltså infört lagar som ser trevliga ut, men de kanske inte är gjorda för de verkliga eleverna. Mm. Ja, eller man kanske kan lägga till att
Alltså, vi kan tycka att läroplanen är bra och kunskapsorienterad i viss mån och värdeorienterad. Men skillnaden då mellan verkligheten är så annorlunda just därför att man har byggt lärarhögskolorna efter den pedagogiken som du lyfter här. Och man har, kanske har skapat en stor del av läroböckerna och andra typer av styrmedel i skolan enligt den pedagogiken. Visst är det så. Och dessutom har vi nu lagt till en skolinspektion som är ju inte mer än ungefär 15 år gammal. Och den följer ju då ordalydelsen här och går och prickar av om man gjort precis som står där. Så därför är de här, vi behöver alltså ändra läroplanerna, vi behöver ändra skollagen och ta bort då, säga, formuleringar som kan låta bra men som vi inte kan genomföra i verkligheten. Och det går alltså inte att ta samma plan som man hade och sen ändra lite grann i kanten och tro att det ska bli någon förbättring. Nej, det verkar så. Så nu har jag lyft två av de tre trender som du har lyft fram som konsekvensen av det här. Det ena är då oordningen och kriminaliteten som jag såg till exempel på Hamilton High, kunskapsbristen. Och sen det yttersta är ju woke-ideologin som väl syns mer i USA och Storbritannien kanske än här. Men är det liksom det yttersta utopiska konsekvensen av det här? Ja, framförallt som jag tycker så borde jag säga woke-ideologin inte ha någonting i skolan att göra. Det är inte, de här är unga personer, de är barn eller de är tonåringar och de håller på att säga, lära sig det som de behöver för att ta itu med samhället. Och de behöver då kunskaper för det i Sverige så pratar man mycket om det livslånga lärandet och jag är helt för livslångt lärande och jag hoppas att jag själv har lärt mig hela livet. Men det är bara det att du måste ha en god grund för att kunna fortsätta att lära dig. Och det är den som får en god grund som sen fortsätter att lära sig på olika sätt. Och den går ju mera ut på vem är du? Vem är du i din sociala eller etniska eller religiösa eller sexuella roll? Vem är du? Och centrum på fokus på eleven i centrum. Jag menar att vi skulle ha så fokus på kunskaperna. Det är kunskaperna. Vilka kunskaper kan du? Den som du är, ur skolans synpunkt är, vad har du lärt dig? Vad kan du göra? Vad kan du gå vidare med nu när du har gått igenom den här kursen? Vår uppgift är att skapa personer då som har många förmågor, många kunskaper och kan vara bra för sig själv och för andra. Vi tar en spansk referens till, så finns det ju en berömd filosof som heter Ortega y Gasset och han sa att när du lär med sig något nytt så är det som att du får en ny lem, du får en arm till, eller ett ben till, eller ett öga till. Och det är det man skulle vilja med skolan, att nya ämnen ger dig större möjlighet att uppfatta det som är runt omkring dig. Då kan du agera mer och du kan agera bättre när du kan ta in kunskaper här. Det är där vi borde alltså inte bestämma, du kommer från det här, jaha du är sån. Nej, vi borde säga, här är det som du kan lägga till den person du är. Det här, så här kan du fördjupas, breddas, få nya horisonter, bli någon annan. Du kan alltså själv förbättra dig själv i första hand. Och att skolan skulle vara så till självförbättring. Och jag kan inte riktigt förstå att vi inte betonar den rollen mera. För nu är vi ju inne då på, och det bör vi göra så här i slutet av samtalet, vad bör göras? Vad bör vi betona istället för att svensk skola ska bli bättre? Det ena är ju då, som jag tolkar det, att faktiskt betona kunskapen och att kunskapens och sanningens giltighet. Vad säger du om relationen mellan lärare och elev? Vad behöver göras där för att det ska fungera bättre för eleverna och därmed även för lärarna? Och då är ju så här, allting i skolan hänger ihop med allting annat. Man behöver ha då en lärare som är kunnig i sitt ämne. Och naturligtvis engagerad i att vara lärare, som vill vara lärare. Och för att få den läraren, som vi nu har sagt redan flera gånger, så behövs det att ha en skola där ordning upprätthålls och inte eleven och inte läraren behöver ha sociala eller ordningsmässiga problem varje dag. Och det låter ju ganska självklart, men det är det inte det i praktiken. Tyvärr så är det inte det. Så att den här kunniga läraren som har en så självklarhet i sin roll, och sen måste du ha elever då som har de förkunskaperna som de behöver för att gå i den här klassen. Och det är ju inte att diskriminera någon, det är bara att säga här att man måste kunna vissa saker innan man kan gå till nästa steg. Den saken. Och man behöver också ha någon form av mål för skolan så att eleverna vet, ja men det här håller vi inte på med bara för att det är en fix idé hos läraren, utan vi är på väg mot det här målet som är där borta och läraren håller på att hjälpa mig att nå till det här målet som jag vill nå till.
För att vi har den, detta är vad vi vill. Och det här, så det behöver, man behöver läroplan, skollag, en annan sak, och en ny lärarutbildning. Någon form av examen, fast det är ett ord som man helst inte vill ta i sin mun. Ja, för nu har vi ju examen och vi har lärarlegitimation och så vidare. Men vad bör förbättras i lärarutbildningen, menar du? Man ska ha ett större fokus på kunskaperna framför allt. Och sen ska man ta bort en hel del av det som är mer psykologiskt och socialt. Och så ska man kanske mer se hur man ska hantera en grupp. För det är ju den stora svårigheten för en ung lärare. Mm. Det är att lära sig att umgås med sin grupp och inte råka i konflikter. Mm. Och som man kan kalla det för konflikthantering. Eller ett antal rutiner och sätt att tänka och se omkring det här. Så man kan upprätthålla den goda kontakten. Och det är, man kan lära sig, och jag skulle ju föreslå då att man läser sina ämnen först, oavsett vilken nivå man är på. Mm. Och att man sen har kanske ett års praktik i en skola och har en handledare där. Då ser man allt som brukar hända under ett läsår, och man följer en erfaren lärare. Så att man, när man är på egen hand sen helt och hållet, har den här erfarenheten. Mm. Nu är det ju många blivande lärare som får panik när de hamnar i en klass och vet inte vad de ska göra. Och det är alltså många som lämnar lärarutbildningen under utbildningen. Det är många som lämnar yrket under första året. Mm. Och efter 5 år så har det kanske uppåt 30%, eller olika vilket land då, så här, som har lämnat yrket. Så att vi har ett stort problem med att folk lämnar yrket. Och vore det ett annat yrke så skulle man ju ta det här direkt som en intäkt på att ja, men det är något fel på den här arbetsplatsen. Mm. Och det här är oerhört dyrt, om inte annat, att utbilda personer som sen inte kommer att arbeta som lärare. Så vi har, det här är självklarheter. Mm. Jo, men ändå, det är tydligt att man behöver upprepa självklarheter. Och du som språkvetare, vad säger du om språkets roll? Vilken roll behöver den spela i skolan för att det ska fungera bra? Du sätter, det här får du stoppa med här, för att om jag börjar att prata om det här så tar det aldrig slut. Språket är så att säga redskapet i allting. Det är redskapet för att förstå det som någon säger, det man läser. Det är redskapet för att uttrycka sig. Det är redskapet för att vara så här tillräckligt nyanserad så man kommer överens på ett civiliserat sätt med alla andra. Och det är vårt mest, det är det mest kreativa. Som många har sagt här, att när vi talar så säger vi hela tiden saker som ingen har sagt förut. Mm. Och som vi själva inte har sagt och som andra inte har sagt. Det är alltså en stor del av vår mänsklighet är knuten till vårt språk. Ja. Och vad behöver förbättras här då för att svensk skola ska fungera bättre? Det behövs, då tar vi hela den här raden förut. Men om vi bara nämner en sak av det här. Så är det då läraren. En lärare som har ett utvecklat språk, den så här, dels förstår att främja det här hos eleverna. Sen hör de ju läraren och så här, tar åt sig av språket som de bara hör. Det hjälper dem också. Och en sorts precision i användningen av språket som kan vara då som en modell. Det är också då annat tema att säga att läraren skulle vara en modell. Men läraren är en modell oavsett om man säger det eller inte. Så att lärarens språk är så viktigt, och det är allra viktigast då för de elever som inte har tillgång till det här språket i sitt hem. För läraren blir då den modell som de i första hand kan lära sig av. Och sen är det så att i alla ämnen så använder du språket. Så att om du har ett rikt språk, ett precis språk, då har du ju så här gjort halva ämnet. Och om vi bara tar ett praktiskt exempel till då, när vi pratar om varför det går bra för Finland i PISA. Ja, för det jämför vi ju ibland och säger att det lyckas bättre för dem. Det lyckas bättre. Nu lyckas det något sämre än förr, men det lyckas fortfarande något bättre än Sverige. Och det man ofta säger då, det är att eftersom man håller en god nivå på språket, så har de till exempel i matematik eller naturvetenskap, de har ett plus där, därför att de förstår uppgiften. Så att även om de inte är så väldigt, väldigt duktiga i matematik, så att de förstår uppgiften har ändå fått gett dem en hjälp på vägen. Och det gäller naturligtvis Sverige också då. Mm. Så att ha en god nivå på språket, det är det som man ska göra. Och det är också då, om man pratar för vad kan föräldrar göra, medan vi väntar på de här fantastiska skolreformerna. Så språket, det kan man göra hemma. Man kan tala med sina barn, man kan läsa med dem, man kan kommentera det som står i tidningen. Och man kan läsa själv så att de ser att vuxna läser. Så att varken vuxna eller barn fastnar i plattorna och den typen av underhållning. Ja. Det, man,
Föräldrarna är också ansvariga, eleverna är ansvariga, lärarna är ansvariga, skolan är ansvarig, regeringen är ansvarig. Ja, precis. Jag tänkte vi skulle komma till det på slutet här. Ja. Politiken, man går ju alltid till val på skolan om man vill att skolan ska bli bättre. Mm. Nu ser vi ändå en skillnad i perspektiv om vi läser Tidöavtalet jämfört med föregående skolpolitik. Mm. Hur tänker du kring det? Jo, det är goda förutsatser, men nu ska vi se vad man vågar. För att det har ju, andra regeringar har också haft goda förutsatser och sen har man liksom stannat innan man kom till målet. Men det är en väldigt tydlig omskiftning i perspektiv att man vill att lärarens auktoritet ska tas tillbaka. Mm. Men hur lätt eller svårt verkar det här vara att genomföra i praktiken? Ja, men då måste de ju ändra det som vi pratade om, reglerna för elevernas uppförande. De måste alltså skapa alternativ till klassen. Om eleven uppför sig illa i klassen så måste du ha ett alternativ. Mm. För annars kan du inte få de här lärarna som du vill ha. Och du måste ändra lärarutbildningen. Och då måste du alltså göra sådana förändringar att vissa personer då på lärarutbildningarna kanske kommer att få göra nya uppgifter eller de kommer att förlora sina uppgifter eller vad det nu är. Detta är svårt att ta itu med. Man måste ha en stark beslutsamhet. Och jag har ju försökt bland annat i min bok här då, att ge några exempel på vad man borde göra. Mm. Men det är alltså inte bara att säga att vi ska stärka lärarens auktoritet. För om du inte har stärkt alla de här tre andra sakerna. För auktoriteten är en konsekvens utav de här andra sakerna. Och sen består ju skolan av alla oss som på ett eller annat sätt finns i den. Och du noterar ju också i boken att du ser ett visst hopp bland vissa lärarstudenter som protesterar mot det här progressiva projektet i pressen och på andra sätt. Det kanske är en hoppsignal. Ja, det finns vissa förhoppningar, men hittills så tycker jag att det som har ändrat sig, det är lite grann att man ser mer diskussion i pressen. Jag kan inte se att vi har ändrat så mycket i verkligheten. Mm. Jag hoppas förstås, men jag kan inte se att vi har gjort det. Nu tar vi igen det här med Spanien, att det har kommit signaler från Sverige om att vi kommer att vara lite mer försiktiga med digitalisering i skolan. Det har ju alltså hoppat från ena nyhetsbyrån till den andra över världen. Och det inser nästan alla politiker nu också och tar upp det över flera partier. Ja, och då kan man säga att det är väl hoppfullt att någonting som var alltså en tvekan inför en ny digitaliseringsstrategi i Sverige, det har plötsligt blivit en världsnyhet. Mm. Och då får man ju intrycket av att man satt och väntade på att någon skulle börja. Mm. Och här var det någon som började och då blev det här en nyhet. Det är ju bara att hoppas då att vi tar fler initiativ av den här sorten så skulle vi kunna göra en insats för utbildningen i världen. Ja. Du, vi har fått med många pusselbitar, både symptombeskrivningar och också goda råd för framtiden. Du ska ha stort tack för att du har kommit och delat den här timmen med oss, Inger Enqvist. Tack så mycket. Och till dig som har tittat så vill jag också tacka för att du har ägnat den här tiden åt att fundera över skolfrågor och förhoppningsvis har du blivit mer informerad, kanske också provocerad i vissa avseenden, men gör som den bibliska principen, pröva allt och behåll det som är gott och så förhoppningsvis kan vi skapa en bättre morgondag och en bättre skola. Tack för att du har tittat.